Swedish Twerk team. Det går skaka ut på rumpa. Yes, precis. Vi skakar rumpa och vi har kul. Det är någonting för alla tjejer. Man behöver inte ha någon erfarenhet alls och det spelar ingen roll hur ung eller gammal man är. Eller vänta lite, inte för ung. Major Lazer come for fun.